Det är bra, det är lätt att följa vem det är som ska skjuta varför. Eddie istället för... Jag har Persson. Du har ju liknande och jag har... En straff per dag i den första omgången. En av tvillingarna. Det var två sätt för dem. Missa och sen satte färdigt. Ja, han såg